Hejsan! Den här genomgången är i huvudsak repetition, något litet nytt kanske kommer in. Här ska nämligen handla om hur vi räknar med komplexa tal. Vi börjar med att ta upp ett par begrepp och för att göra det så har jag här ritat upp det komplexa talplanet. Och här har jag talet z som är a plus bi. Här nere har jag ritat ett tal som istället är a minus bi, samma realdel men motsatt imaginär del, det vill säga den är negativ här då den var positiv där, men samma storlek på det. Det här talet som är skrivet som z med ett streck ovanför, det kallar vi för konjugatet till z. Och det kan vara väldigt användbart det här med konjugatet till ett komplext tal. Det var det ena begreppet. Nästa som vi ska ta upp är absolutbelopp. Och om absolutbelopp vet vi att vi brukar säga att det är avståndet till origo för ett visst tal. Alltså vill jag få fram den där sträckans längd då det frågas efter absolutbeloppet. Och här förstår vi ju med hjälp av Pythagoras sats att den här sträckan är kvadratroten ur den här, det vill säga a i kvadrat plus den sidans kvadrat, b i kvadrat. Och skrivsätt här också. Först var det där som betyder konjugatet till z. Det här är ju absolutbeloppet till z, det kan vi ju sedan tidigare att man skriver det på det sättet. Och z blev alltså kvadratroten ur a i kvadrat plus b i kvadrat. Och vi inser ju här att det här avståndet blir precis detsamma. Och det är klart att det blir. Därför här får jag ju också a i kvadrat plus, men istället minus b i kvadrat. Men det är ju precis samma värde som b i kvadrat. Och nu ska vi ta och träna lite grann på att räkna med de komplexa talen. Och det är ju så att alla de räknelagar som gäller för de reella talen, de gäller ju fortfarande. Vi tar då några exempel med de olika räknesätten och vi har två komplexa tal z och u. Och vi börjar med addition, beräkna z plus u. Ja, vi har z plus u. Vi inser ju här att vi kan ta bort parentesen utan vidare. Vi får 2 minus 3i, minus 1 och minus 4i. Ingen teckenändring när vi har addition. Vi lägger ihop realdelarna med varandra. Det blir 2 minus 1, alltså 1. Och imaginärdelarna, då har vi minus 3 minus 4, det vill säga minus 7i. Och går till nästa. Vi har subtraktion. Minus framför parentes gör ju att vi får teckenändring framför de termerna. Vi får alltså 2 minus 3i plus 1 plus 4i och landar på realdelen 3. Och minus 3i plus 4i blir ju i plus i. Vi tar nästa som är multiplikation. Ja, vi har parentesmultiplikation och får då multiplicera term för term. Första där gånger första, första gånger andra, andra gånger första och andra gånger andra i vanlig ordning. Och vi hamnar här, det blir minus 2 minus 8i plus 3i, minus gånger minus där och plus 12i kvadrat. Vi ska ta och förenkla. Vi får alltså minus 2. De här två slår vi ihop. Minus 8 plus 3 i. Där hamnar vi. Hamnar på minus 5 i. Och här inser vi att i kvadrat kan vi skriva om som minus 1. Så den här termen blir minus 12. Och vi kan alltså skriva, förenkla det här till minus 14 minus 5 i. Och vi går till nästa. Där har vi z kvadrat. Det här talet i kvadrat. Vi inser att vi behöver använda andra kvadreringsregeln.
Med kvadreringsregeln så får vi ju första i kvadrat 4. 2 gånger första gånger andra med minus framför blir 12i. Och sen hamnar vi på andra i kvadrat, det vill säga 9i2. I kvadrat, och vi tar och förenklar det där. Och då skriver jag först om 9i2 i kvadrat som minus 9. Och vi får då förenkla det hela till realdelen minus 5 och sen har vi minus 12i. Och vi går till nästa. Z multiplicerat med sitt konjugat, Z-konjugat. Z var 2 minus 3i. Vi får alltså 2 minus 3i multiplicerat med 2 plus 3i som ju är konjugatet till den där. Ja, vad gör vi av det här då? Jo, här ser vi ju att vi har en regel. Och vad kallar vi den regeln för? Jo, för konjugatregeln. Och därmed förstår vi också varför det där kallas för konjugatet till den. Vi använder konjugatregeln som säger att resultatet ska bli den första termen i kvadrat minus den andra termen i kvadrat. Vi får alltså 4 minus 9i2. Och vad har vi av 9i i kvadrat? Jo, vi har minus 9, men det stod minus framför så det blir alltså plus 9 där. Så vi har resultatet 4 plus 9 lika med 13. Vi konstaterar att vi fick ett reellt resultat här. Vi går till nästa. Z dividerat med u. Vad gör vi utav det här? Ja, nu har vi ju ett imaginärt tal i täljaren och också i nämnaren. Och vi skulle bli väldigt glada om vi kunde få ett reellt tal istället i nämnaren. Det är så vi hanterar bråk. Och då har vi alldeles nyss sett ett knep. Om jag multiplicerar ett komplext tal med sitt konjugat, då blir resultatet reellt. Alltså vi gör det här. Vi multiplicerar nämnaren med minus 1 plus 4i. Det går jättebra om jag samtidigt multiplicerar med det talet i täljaren. Jag förlänger alltså med konjugatet till nämnaren. Och då är vi här. Vad får vi utav täljaren här? Jo, vi har första i kvadrat minus andra i kvadrat. Och i täljaren får vi ju göra parentesmultiplikation i vanlig ordning. Vi får alltså minus 2 plus 8i plus 3i och slutligen minus 12i kvadrat. Vi förenklar täljaren och nämnaren. I täljaren får vi ju minus 2. Sen står det plus 12 här därför att här har vi minus 12 gånger i kvadrat. Det här i sig själv blir ju minus 12, men minus framför så blir det plus. Så minus 2 plus 12. Sen har vi imaginärdelarna 8 och 3, alltså plus 11 i. Och i nämnaren har vi 1 plus 16. Här blir ju plus 16. Så resultatet blir alltså 10 plus 11 i dividerat med 17. Och i sista räkneexemplet så ska vi ta absolutbeloppet av u. Vi tecknar det. Absolutbeloppet av minus 1 minus 4 i. Och vi använder oss utav våran beräkningsformel. Kvadratroten ur realdelen i kvadrat plus imaginärdelen i kvadrat. Vi får alltså att absolutbeloppet blir kvadratroten ur 1 plus 16, det vill säga kvadratroten av ur 17. Innan vi avslutar så ska vi bara slå fast två viktiga saker som vi har sett i den här genomgången. För det första har vi sett att produkten av ett komplext tal och dess konjugat är ett reellt tal.
Tvivlar man på det så kan man ju ställa upp det så här. Z gånger z konjugat är lika med a plus bi gånger a minus bi. Konjugatregeln ger oss a2 minus bi kvadrat, det vill säga b2 gånger i kvadrat. Och det här blir ju då minus b kvadrat, det vill säga här får vi plus b2. Det var det ena. Och det andra, när vi ska beräkna en kvot, vad gör vi då? Jo, först ska vi göra nämnaren reell och det gör vi genom att vi förlänger bråket med nämnarens konjugat. Så, det var allt för den här gången. Tack och hej!